Här är det Palle Nuro framför mig. En lite kortare allround-sup, men han har gjort en bred istället för att få den stabil. Tillräckligt mycket volym för att funka för någon som är nybörjare. Väldigt smidigt just att den är bara 9,8 fot, så den är lite lättare att stuva undan i ett garage. Det fina med Palle Nuro, som kommer från RRD, det är att det går windsurfa på den också. Riktigt fena, skarpa kanter. Så det här är verkligen en superbra bräda om man vill cruisa lite på sommaren. Kanske lära sig att windsurfa lite på, just att man har den möjligheten med windsurf insert. Väldigt bra bräda om man vill testa på lite småvågor. Den är lite kompaktare. Så jag skulle säga att det är en klockren allrounder för många olika typer av suppaddling och som sagt även för windsurfing. Här är det Palle Nuro.